Det är motsatt bara att det är nytt ohederligt. Mm. Blev du nöjd när du fick välja då, Felicia? Hon har lurar på sig. Nu insåg jag ju precis att hon sa bil på förut, så nu lär hon klaga på det. Vad fan, vilken pysslar du med? Liksom vadå, fett rött?